I den här videon ska vi till Gävle. Hej, välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag. Lördagen den 10 juli 1869 brinner Gävle. 8000 av de 13000 invånarna blir hemlösa när Gävle slukas av lågorna. I Gävle ska vi få hänga med guiden Carina Ainsley i den ödesdigra brandens spår. Hej och välkomna. Jag heter Carina Ainsley och jag är auktoriserad och certifierad guide. Vi befinner oss i Gävle. Gävle är Norrlands äldsta stad. Vi omnämns redan 1413 i skattelistor. Men officiellt så fick vi stadsprivilegier drygt 30 år senare av kung Kristoffer av Bayern, alltså 1446. Idag ska jag ta er med på en liten stadsvandring. Den heter Elden är lös och utspelar sig 1869 och ett par år framåt. Den förödande stadsbranden som tog med sig i stort sett hela norra delen av staden. Och vi kommer mycket att fokusera då på Kyrkogatan som var ansedd som stans förnämsta gata då. Nu står vi då vid Gavleån, eller Storån som den heter från och med nu. Och det är den 10 juli år 1869. Det är en gassande het sommardag med bara en lätt svalkande bris. Snickare Johan August Erlandsson har sin verkstad ett par kvarter upp. Det ska ha varit här som snickare Erlandssons verkstad låg och där hela stadsbranden börjar. Strax efter klockan ett ringer kyrkklockorna. Elden är lös, elden är lös. Alla kommer springande. Man bildar långa kedjor från Storån och upp. Häst och vagn kommer med brandsprutor och försöker mota elden. Men nu har den svaga brisen förvandlats till en stark västlig vind. Nu försöker människor rädda det som räddas kan. Man tar sina tillhörigheter och flyr över bron till södra sidan innan man hugger ner bron för att om möjligt hindra lågorna att ta sig över till södra sidan. Båtarna i hamnen fick det så hett så de var tvungna att åka ut till havs. Söndag den 11 juli. Tusentals människor vaknar på kol- och potatishagarna norr om stan. Förtvivlade. Under natten har de då sett sin stad försvinna i ett eldhav. Måndag den 12 juli. Man har lyckats hindra elden att nå den södra sidan där vi befinner oss på nu. Men norra delen är då värsta tänkbara mardrömmen, insvept i rök. Allting är ruiner och skorstenar. Och allting är borta i stort sett. Butiker, bostäder, skolor, magasin, förråd, rådhuset och teatern. Och det enda hus som står kvar här nere, det är den här handelsgården, Berggrenska gården, byggd 1813. Och drygt 500 hus har brunnit ner, 3 personer ska ha avlidit och 8000 av stadens 13000 invånare är nu hemlösa. Och vad hände med stackars snickare Erlandsson? Han blev straffad för försumlighet, han fick 4 månader i fängelse och 37 riksdaler i böter. Det kan tyckas lite lindrigt straff för att bränt ner stan, men faktum var att huset snickeriverkstan låg i var i så dåligt skick och det ägdes av stadsfullmäktiges ordförande. Så det var många som tyckte att det egentligen var han som skulle ha straffats för det var hans ruckel till hus. Och det var väl därför då som Erlands fick sån lindrigt straff. Och det här är en minnesskrift, 50-årsminnet efter stadsbranden 1869. Den här gavs alltså ut i 1919 i begränsat antal exemplar och det är då ögonvittnesskildringar för någon som faktiskt var med på branden. Väldigt sällsynt att få tag på idag. Ni får prova på ett antikvariat om ni är intresserade. Då ska vi gå vidare. Efter den stora stadsbranden så insåg politikerna i kommunen att man behövde en organisation av brandmän. Det gick inte att ha frivilliga. Och man behövde en brandstation. Så år 1891 stod den då klar, vår fina brandstation i jugendstil. Och det här är idag den äldsta ursprungliga brandstationen i Sverige som faktiskt är i bruk. Det finns en målning, ser ni här. Det föreställer rådhuset och då är det snirkliga vattenslangar som är riktade upp. Och det är då ett minne efter stadsbranden. Stadsbranden 1869 tog även järnvågen så den brann upp. Och det enda som finns kvar nu den är minnesplaketten. Och i stenen här så är det också infällt järnscener som är spår var vågen eller de här byggnaderna har legat. Man ville ju bygga upp staden igen och gärna ganska snabbt.
Så man anlitade kanalbyggaren Nils Eriksson, han med Göta kanal. Han ritade då ett mer rätlinjigt centrum, ersatte många hus. Det skulle vara stenhus istället för trähus och även brandgator för eventuella framtida bränder. Det blev ett modernare stad helt enkelt. Anlades esplanader, alléer, promenadstråk och mycket träd. Det blev ett modernare Gävle. Det här var då som jag sa en av de förnämsta gatorna och det var här de rika grosshandlarna, affärsmännen och fabrikörerna bodde. Kanske inte alla men många av dem. Här har vi då Europas nordligaste börshus där köpmännen sålde och köpte fartygens laster. Huset brann ner, stadsbranden, men det som blev kvar det var entrén och de här toskanska gjutjärnspelarna. Och de har man ju då satt upp här även i nya byggnaden, så de är kvar alltså från det gamla huset. Det här var då ett läroverk, det brann ner vid branden. Inom ett år så hade man byggt upp det igen och då var det frimurarna som hade byggt upp det. Och det här heter då kvarteret Brödtorget, men det är ingen som vet varför. Man har sålt brädor en gång i tiden och man tror att när man byggde upp det igen så förväxlar man namnen så att det var Brödtorget istället för Brädtorget. Det kan ju vara en gissning. Och nu kommer vi här till två väldigt intressanta gårdar. Här har vi då Kronbergshus eller Kronbergs palats. Här ska en av Gävles rikaste män ha bott, Bengt Kronberg och hans fru Augusta. Han var maltfabrikör bland annat och grosshandlare. Det här huset byggdes då upp 1871, men man vet att det finns murdelar som kommer från 100 år före branden. Det här är då Dybäckska gården och den här gården är unik. Det var den här som stod klar redan 6 månader efter branden och idag är den kulturminnesskyddad. Här inne på gårdsplanen så höll köpmännen auktion ibland, sålde och köpte. Staketet det är en kopia av originalet, det såg ut på det viset. Då är vi vid rådhuset, det ursprungliga rådhuset. Det uppfördes av kung Gustav den tredje. Och bara ett par år efter branden så hade man byggt upp huset här igen. Det här är då södra sidan av rådhuset och här har det inte alltid varit så trevligt och gemytligt. Här hade man på 1700-talet ett par straffredskap. Både en skampåle och en trähäst med vass rygg. Så här kunde då brottslingar få sona sitt straff. Och här har då varit en avrättningsplats. Man vet att år 1675 så halshöggs 5 kvinnor här anklagade för häxeri. Minnen från den tiden är idag då kvarteret Trähästen och kvarteret Skampålen. Och då tänkte jag att avslutningsvis så ska vi gå och hälsa på Gävles mest kända kvinna, eller i alla fall den tyngsta. Här är hon då, den 10 ton tunga gudinnan vid hyperboreiskt hav. En granitskulptur från 1956 gjord av Erik Grate. Grate var målare, skulptör, konstnär och professor vid Konsthögskolan. Folkmund kallas hon mest för fnasket vid plasket. Det finns en författare som heter Axel Wallegren. Han besökte Gävle år 1895 och som omdöme så gav han att summa summarum, Gävle är bra mycket bättre än Paris. Jag är böjd att hålla med och med det så vill jag tacka för att ni har följt med mig på den här vandringen, helsingeguide.se, och jag skulle också vilja ge er ett litet minne ifrån stan, ett litet smakprov och en liten källförteckning om ni vill läsa mer. Tack så mycket! Nu laddar vi för hemfärd till Sveg, men det där var en riktigt spännande guidning som jag absolut rekommenderar. Kolla in helsingeguide.se om du vill veta mer om den här guidningen eller andra guidningar som Carina erbjuder. Tack för att du tittade. Gillade du videon, ge den gärna en tumme upp. Och om du ännu inte prenumererar på kanalen skulle jag bli superglad om du väljer att göra det. Vi ses i nästa video.